Jag får med min röst här. Men kan få med den. För att i början, när vi flyttade ner, så den enda tanken var egentligen att ha någonstans att repa och spela in på. Men jättesnabbt så växte det och folk ville anordna spelningar och yoga, utställningar av alla slag. Så jag tänker så här, i efterhand så borde man kanske ha förstått att man flyttar inte ner i en av stans mer mytomspunna källare helt utan vissa förpliktelser. Man blir lite inspirerad att det här vill vi fortsätta då. Låter det hända, ja, som du sa, en massa olika grejer. Mm. Så man brukar ju säga att det sitter i väggarna. Liksom. Det är lite slitet uttryck, men just när det gäller den här platsen så känns det jävligt sant. Ja, det känns som det är någonting här som gör att man blir inspirerad. I kväll, när hösten sliter och drar i oss, när regnet letar sig in innanför våra kläder, när kylan kramar oss hårt, då ska vi se till att värma oss, se till att glöden tänds här ikväll hos alla. Men då måste vi också känna till att det finns två nödutgångar. Den ni kom igenom och en rakt ner hela vägen till vänster. Ikväll gör vi en skogspromenad tillsammans med en massa färger. På scenen ikväll, Fallen Trees och Colors of Shanti. Jo, en sak till. Ha en underbar kväll. Det är helt makalös lokal här. Det påminner lite om Östberlin sådär tycker jag. Det är gött, mycket rör och... Nästa låt är The Shine. Finns att köpa på en purfärska demo som ligger i baren där. Eller hos någon av oss. Ja. Shining so bright, lovers delight. All of the time spent with you around here was blinded, but now I'm starting to see the shining so bright, lovers delight. Song in vain, a withering light.
Still want it.
Cause I can't cry no more. I'm at a thought of being alone. I'm standing stronger than I did before. Maybe I will get through this. Sex personer, så har ju varje ny person som har flyttat ner har ju tillfört något nytt element utifrån sina preferenser. Ja, precis som Peter och Anna som kom ner och hade varit en sak här nere. Mm. Det var ju helt nytt. Ingen av oss. Och jag håller på en bildkonst. Nej, förut, så det, ja. Och du, det var också nytt när du, även om du var med från början, när du började med meditationer och yoga och sånt. Sån här sida den också som hon kan gå in på. Alltså, vi får bara ta gitarren.
gör ditt eget där och nu, du spelar själv. Tjena. Hallå. Tjena. Allt bra? Jo, det är bra. Ja, gött. Sitter ni och jammar lite? Också, har du precis kommit nu? Ja, jag kom precis nu. Jag har lite liv i luckan. Vad sa du? Ja, då blev det lite liv i luckan. Ny energi. Precis. Träffats, möts. Jag tänker på en gång som några vänner till mig skulle repa här nere och jag hade riggat en kamera i hopp om att fånga någonting bra som de gjorde. Och det slumpade sig så att Andrew från USA var här och hälsade på. Och han hade med sin gamla fiol och tänkte väl att men jag hakar på och spelar liksom. Och jag tänkte, jag kan inte vara sämre liksom, så jag gick och hämtade min tvärflöjt som jag hade haft vid 3 veckor tror jag, lärt mig grundläggande fingersättning och tänkte, hur svårt kan det vara liksom? Jag hakar på. Ja. Vad är det värsta som kan hända liksom? Ja, precis. Det var väl många gånger så att man kunde höra någon från någon replokal och ibland fråga om man kunde vara med och jamma lite. Precis. Thank you.
Vi visste emigrato. But these songs, it's the first time we play together, these. The emigrato and all of those, it's first time. Det är första gången vi spelar dessa. Jag tror det. Jo, jag tror det. Sounds good. That was just exactly what I've been thinking. The way you play, this Arabic way. Yeah. It's great. Okay, great. Yeah, whatever. Ta sig ut och sätta upp tältet i stadsparken eller jongleringen nere vid havet. Den där högen med bollar, käglor, flowersticks, poj. Och det där sättet du tyckte var roligt att locka med dem. Ja, alltså, det är ju det säkraste sättet att inkludera någon som inte riktigt vågar närma sig. Det är ju liksom att kasta en boll till dem. Då... Man de kan inte värja sig. Inte liksom, det. Ja, och sen är man med. Och det är det man vill. Man vill ju prova de där grejerna. Ja. Och man vill ju få någon som säger, kom, prova. Precis. Och vad är nästa steg? Ja, nästa steg. Vad blir det? Oh,
said, don't get it right this time. Everything always true, can you hear his heartbeat? I just gotta say that why she looks so neat. Talked about rapture, that's the natural human condition. Oh, this word, I want, sorry, I did learn a little bit of Swedish for this talk, and there's this word, many for vilkor, the human condition. Many for vilkor. Yeah. I kind of learned some Swedish. This is a phrase, I think, in all Western languages, because the idea is that, well, the human condition is, it can be good sometimes, but basically it sucks, get used to it. Jag tänker alla de här föreläsningarna som jag har haft här, det har varit minst sagt udda ämnen och udda människor. Men jag tänker att för mig i alla fall personligen så var det en viktig idé, alltså en viktig del av tanken att få vara en arena för marginaliserade ämnen och även personer som kanske inte har en naturlig plats att tala på. Ja. Och då spelar det inte så stor roll vad jag tycker själv. Nej, om personen i fråga. Jag kan ha mina egna åsikter, men just det faktum att han har eller hon har rätt att göra sig hörd i ett semi-offentligt sammanhang ändå. Ja, som motvikt till alla andra föreläsningar. Tänk på biblioteket, det är fantastiskt bra, men det finns ju precis att människor med grejer de vill berätta om som är lite svåra att komma ut med. Mm. Precis. Jag tänker att just en gång, alltså, jag tror Andrew, det var bland de första vi hade, tror jag, och det var innan vi hade någon ordentlig form. Så han stod ju bara på golvet här och folk satt i en halvcirkel runt omkring. Och jag tror faktiskt att det var en av hans första offentliga framträdanden också. Jag tyckte det var jätteintressant, alltså hela hans idé om natural hygiene, alltså hur kroppen är en självhelande organism som när den ges de rätta förutsättningarna så kan den återhämta sig och även läka sig själv. There is life. That is the basic principle of natural hygiene. There is life. It is. And it lives. And what that means is that it preserves itself. It generates itself. Oh, sorry. It generates itself. It preserves itself. And it repairs itself. The reason this is important is when it comes to looking at the maintenance and the restoration of health. Who is the actor? Is it the food that I'm eating? Is it the drugs that I'm taking? Is it the treatment that I'm receiving? Is it the actions I'm performing consciously? Or is it the autonomic functions of the organism itself? Well, natural hygiene says that it is solely the organism that performs the action. If you eat food, it has no power of action. It is basically an inert substance inside your body that your body will now use for its own purposes. In the relationship, the body
the organism is the actor, and the food is the passive substance floating around. Now, in this example, food is a normal condition of life. Okay, the body does need food. But the food doesn't do anything. It just goes in, and then the body goes, oh, great, sugar, water, calcium, whatever. So in the same way, air is a natural condition of life, water, sunlight, heat, friendship, sleep, exercise, all these things are necessary. We have to provide these things to the organism so that it can then continue producing more life. Well, all of it kind of funnels through a single concept in natural hygiene. And that's the concept of vitality or vital energy. Yeah, I have a question. You know, I had a friend who got the same kind of awakening for about 7 years ago, so I know him very well before and after that. So I know very similar to what you experienced there. But the funny thing is that he told me, I can see, he doesn't judge anyone anymore. There is no judgment in him that anyone do wrong. He only see they are doing things. The life goes through him like without friction. It's not that it's not good and bad. It only goes through him and with him. And he doesn't judge himself anymore. And okay. I noticed he do stupid things before. And now he do stupid things without judgment. He doesn't judge. So I cannot see that there doesn't seem to have any desire to improve the world anymore. Because there is nothing to judge, good or bad. It doesn't exist really anymore. So now, I don't know about you. Do you have a desire to improve the world still? Well, I would guess that there are some similarities to what I experienced and your friend and what he experienced. But it also sounds like there are some things that are different. I'm obviously full of judgment. And in principle, I agree. The world itself does not need any improvement. Like I said, and the whole foundation of this is that, you know, the universe is perfect, complete, beautiful. However, there are different levels at which truth manifests in the universe. On the most fundamental level, everything is fine. Just, you know, take a chill pill. Nothing is ever going to disturb that. But we live on many levels. We live there, and we also live in this moment, in this world, where, you know, from one direction you got people coming at you with clubs and guns, and another direction there's some like hot chick trying to flirt with you, and then there's this other direction where you got to pay your rent, and how do you sort all this stuff out? It's very concrete and real, and there's all kinds of emotions, a lot of them very negative, that come up. So that arena requires action. Oh,
take a roll again? Let's do it for Chico. Yeah. We're on our Facebook.